Yes. Åh, vad bra. Nu äntligen ljud också. Vad kul att vara här och välkomna allihopa. Roligt att vi är så många. Jenny Norén heter jag. Jag jobbar på SKL som särskild sakkunnig i kvinnofridsfrågor och samordnar kvinnofridsnätverket sedan 2008 med några avbrott när jag varit tjänstledig. Och idag är vi 50 personer här tror jag ungefär från själva kvinnofridsnätverket och ungefär 50 personer från den här regionen. Så ungefär 100 personer och lite inbjudna gäster. Och då kommer ni också kunna se att det finns några från regeringskansliet som är här, några från Socialstyrelsen, en person från NCK. Och det kommer finnas tid idag att nätverka, träffas, mingla, prata med varandra. Och det här är ju upplagt som ett studiebesök fastän att alla kommer till oss. Och det tycker jag är så himla roligt. Och vi har ju inom nätverket så har det kommit upp mycket utvärderingarna att hälso- och sjukvårdens arbete mot våld i nära relationer, det vill vi ha mer fokus på. Och då ringde jag och pratade med Anita efter förra träffen och sa sådär, ja men studiebesök hos er, det tycker jag skulle vara kul. Anita bara, ja men vi är i Stockholm då. Det kommer inte komma något i Göteborg. Men det är ju flera, många som har kommit. Så att det var tur att vi håller oss här. För då kan också flera från alla verksamheter som vi ska träffa komma hit. Så det tycker jag är jättekul. Och det är ju just verkligen möjligt att ha den här träffen tack vare VKV, Västra Götalandsregionens kompetenscentrum mot våld i nära relationer. Och Anita Kruse kommer vara moderator de här två dagarna. Hon är ledare för den här verksamheten sedan den startade. Och du kommer berätta mer om ditt arbete. Och jag ska bara väldigt kort säga någonting om SKLs uppdrag på det här området. Vi är ju en arbetsgivarorganisation och en intresseorganisation. En medlemsorganisation för alla kommuner och alla landsting och regioner. Och vi har ett fyraårigt kongressmål att stödja och underlätta kvinnofridsarbetet hos våra medlemmar. Och att också verka för ett ökat fokus på våldsförebyggande arbete. Och det gör vi genom omvärldsanalys och intressebevakning, service och rådgivning och stöd i verksamhetsutveckling med medlemmarnas behov i fokus. Och det här nätverket då, det startade 2008. Vi träffas två gånger per år. Det finns ett webbforum. Så de av er här från den här regionen som inte är med är väldigt välkomna att ansöka om medlemskap också. Och syftet med de här träffarna är just att träffas, prata, utbyta erfarenheter, nätverka, blicka framåt. Och det är väldigt viktigt att veta att vi gör det här tillsammans. Och att fokus för kommande träffar är ju också verkligen så. Det varierar från gång till gång. Och det beror på vad medlemmarna själva vill att vi ska göra. Så att där är ni också, jag uppmuntrar er att skriva in i utvärderingen. Vad vill vi fokusera på? Vilka teman är viktiga för oss? Nästa nätverksträff äger rum 16 maj 2017 har vi redan bestämt. Och fokus då kommer vara könsneutralitet i arbetet med våld. Bland annat så deltar professor Maria Eriksson och lektor Tina Mattsson då. Och där är programmet under utveckling. Så att ni är väldigt välkomna också att höra av er till mig. Jag kommer ringa flera av er i nätverket för att just prata vidare om temat för den träffen. De här två dagarna då, där kommer Anita också berätta mer om. Centrala teman för vårt studiebesök är politisk ledning och förvaltningsstyrning, förankringsarbete, hur det här blir en del av det ordinarie arbetet, hur man kan jobba med det, samverkan och konkret operativt samarbete. Och sen också fördjupningar i specifika verksamheter i den här regionen. Och praktisk info.
Det var inte så mycket som jag kommer köra nu. Mer än att det finns en uppsatt lapp på sidan där om wifi. Så att man vet om man vill logga in på det som finns här tillgängligt. Toaletter utanför där och också upp för trappen. Och till höger i korridoren finns det lite fler toaletter när man har paus om det blir kö och så. Och nu ska jag snart lämna över ordet till Anita. Jag ska berätta att lunchen serveras 11:15. Och sen har vi en gemensam middag för de som har anmält sig på Riverton 6:00 ikväll. Och vi kommer köra vegetarisk mat under de här dagarna här. Middagen däremot kommer vara lite annorlunda. Och imorgon så ska vi sluta 14:45. Och vi börjar 8:30 imorgon. Och då kommer vi vara i en annan lokal, men fortfarande i Folkets hus. Så att ni kommer bli varmt omhändertagna och gott omhändertagna av Anita, som vår moderator här idag. Och jag har lyxen att få sitta och nästan bara åka med och lyssna. Och vara på studiebesök jag med, vilket jag tycker är fantastiskt roligt. Men du har jobbat hårt innan. Ja, fast mest ni, måste jag ändå säga. Så, då säger jag, då lämnar jag över ordet. Mm. Helt enkelt. Tusen tack. Och hjärtligt välkomna till Västra Götalandsregionen. Vi provade faktiskt på ett sånt här studiebesök när vi var till Island, som ni kommer att få höra mer om imorgon, som Carina Eliasson kommer att hålla i. Och Carina kommer att... Vi kommer att hjälpas åt och moderera, kan man säga. Carina är en fena på teknik. Det är inte jag. Så hon kommer att vara er behjälpliga när ni ska komma upp sen. Ni som ska föreläsa här under dagen. När vi var på Island så ville vi komprimera och få så mycket information som möjligt på kort tid. Så då bad vi alla komma till ett hotell och berätta på förmiddagen så att vi kunde sen diskutera på eftermiddagen. Så att vi har inspirerats av det utifrån ett sånt här besök då, att många från en verksamhet, precis som de var på Island, kan få berätta för de som kommer om hur vi arbetar och att man har möjligheter under luncher och middagar och pauser och rycka tag i de som finns. Och vi ska först ska vi få höra av Helene Eliasson, som jag hälsar välkommen, som ska inledningstala på vår konferens. Helene är ordförande, vice ordförande förlåt, i regionstyrelsen och också styrelseledamot av SKLs styrelse. Du är varmt välkommen. Tack så mycket. Varsågod. Då ska vi se, då hör jag. Då hör jag nästan med en gång att den här, är den på? Ja. Återigen en gång till då. Varmt välkomna till våran region och till Göteborg. Jag hoppas att de här två dagarna som ni ska vara här nu ska ge många bra intressanta input, erfarenheter och dialog med varandra så att ni kan sprida mer kunskap hem där ni jobbar. Jag hade tänkt så här och börja med att vara lite privat och prata om rädsla och hur man som kvinna kan uppleva det ibland. Jag var ute och joggade i Borås där jag bor för 2 månader sedan ungefär. Jag kom och sprang där. Jag hade lite musik på i mina hörlurar. Och så hör jag någon bakom komma springande och ropa: "Nu kommer jag!" Och jag reagerade. Och det var en man som kom och sprang upp i min sida och sa: "Jag ville bara säga till dig att jag var på väg. Om du känner dig rädd." Och min reaktion var att jag svarade honom: "Ja, faktiskt, jag är rädd när jag är ute och springer i motionsspåret. Så tack för att du gjorde det här." Men också i efterhand så funderar man på vad är det för ett samhälle vi har idag. När man som kvinna känner att jag har bestämt mig för att jag ska alltid ge mig ut på den här slingan. Även om man gör det för sällan. Men ändå det här att
man som kvinna kan vara rädd för att möta män när man är ute och springer. Och vara orolig för att bli utsatt för någon form av våld. Det är ett exempel på hur våld kan visa sig idag och känslan när man är ute i olika samhällsmiljöer. Men jag tänkte ta ett annat, mycket mer allvarligare exempel på hur våld kan gestalta sig. Och jag tänkte läsa upp följande. Hon blev uppvaktad av honom i början, men märkte hans aggressivitet och kontrollbehov efter 2-3 veckor. När hon försökte bryta med honom började han bli väldigt hotfull. Mot slutet var han som en stalker. Han ringde hela tiden och trakasserade henne. Hon anmälde honom, men drog tillbaka det hon sagt av rädsla. Hon kände sig så fruktansvärt rädd. Han hotade med att han skulle döda hennes vänner och anhöriga. Till och med hennes hund skulle han döda. Så säger en anhörig till 41-åriga Lotta i en tidningsartikel. Och jag tror vi alla har läst i media och kunnat följa vad som hände med Lotta en lördagsmorgon i juni i år. 5 dagar efter att hon tog tillbaka sin anmälan bröt sig den 33-åriga expojkvännen in i hennes lägenhet och misshandlade henne så svårt att hon senare avled. Och i oktober dömdes han till livstidsfängelse för mord. Det var ju ett fruktansvärt brutalt dåd, men tyvärr inte unikt. Och varje år så dödas ju runt ett 15-tal kvinnor av någon de levt i nära relation till. Det är visserligen färre idag än för 10 år sedan, men det är absolut ändå 15 kvinnor som är alldeles för många. Frihet från våld är ju en mänsklig rättighet. Mäns våld mot kvinnor och våld i nära relationer är ju ett gigantiskt samhällsproblem och ett folkhälsoproblem som påverkar levnadsvillkoren för så många och livskvaliteten för de som drabbas. Och just därför så är det så viktigt att vi som har ansvar, den politiska, vi folkvalda i kommuner, landsting och på den nationella nivån, att vi gör allt vad vi kan för att se till att undvika att sådana här situationer uppstår. Och just därför var vårt beslut för snart 10 år sedan faktiskt att inrätta ett permanent kompetenscentrum om våld ett väldigt viktigt och riktigt beslut. Och det var ett politiskt ställningstagande från vänster till höger mot våld. Och vi blev också det första landstinget i Sverige som fattade ett sådant beslut. Och det är jag väldigt stolt över. Och vi vet ju, ni vet, att hälso- och sjukvården är ju en sån oerhört viktig mötesplats, arena. Som första instans där många söker sig när man är utsatt för våld eller är rädd för det. Och eftersom kunskap är en färskvara och det här med utbildning och kompetens är det så viktigt för att vi har det här centret. Och vi har ju, vi är en av Sveriges största arbetsgivare. Vi har nästan 44 000 som jobbar inom hälso- och sjukvården. Och att se till att de har alla verktyg, att de har medicinska riktlinjer, att veta hur ska man bemöta, hur ska man hantera den här situationen när man möter människor som kommer in som kan vara drabbade utav våld, att vi ser till att man har alla bästa verktyg. Och där är ju våra kompetenscentrum faktiskt en garant för det och har många olika sätt att hantera det. I den här relationen, i hela den här miljön som kantas av våld, finns ju ofta en part som tar väldigt stor skada, och det är barnen. Och att investera i våra barn och ungas hälsa, att man från början får så absolut bästa möjliga förutsättningar att leva ett liv i hälsa. Det handlar ju om att se till att man har en miljö där man inte utsätts för våld. Och här har ju vi också projekt som jag vet att ni kommer prata om under de här dagarna, som visat att hur angeläget det är att man har tidiga insatser från start när man möts på BVC för att flytta fram de här positionerna ytterligare och se hur kan man underlätta och stötta i de här situationerna. Sen har vi också ett jättestort politiskt ansvar, vi som är folkvalda, att se till att samverkan mellan de olika nivåerna. Vi pratar om det här med SKL.
Vi pratar om staten, vi pratar om kommun och region, att man samarbetar tillsammans med de myndigheterna som finns runt omkring. Det är inget fritt valt arbete, det är absolut nödvändigt. För att det finns ju skola, förskola, BVC, mödravård, vårdcentral och sjukhus som kan ha gemensamma strategier och breda kunskapsbas tillsammans. Men allt annat måste också hänga ihop med övriga delarna i samhället. Så alla de här funktionerna är väldigt viktiga i arbetet. Och en del i det är väl det som man också från regeringens sida kommer prata om här idag. Det uppdraget som Brottsförebyggande rådet har att ta fram en kunskapssammanställning för att också hitta bättre metoder och arbetssätt för polisens förebyggande arbete mot våld och mot vuxna och barn i nära relationer. För en polisanmälan innebär ju faktiskt ett unikt tillfälle för samhället att gripa in mot våld i nära relationer och kan med rätt insatser faktiskt bli början till slutet på våldet. Dels genom att offret eller offren värnas, men också att förövaren kan komma under behandling. Under senare år så har hedersvåldet hamnat i fokus. Här ökar kunskap oerhört viktigt. Hedersvåldet i sig är ju inget nytt, men det nya är nu att vi fått mer kunskap, jag tror bättre kunskap, för det behöver vi, för att se och bemöta och motverka den. Och det hedersrelaterade våldet utmärker sig genom att det inte främst handlar om en persons våld mot en annan, utan ett kollektivt agerande mot en enskild individ. Och även om kvinnor är särskilt utsatta så drabbar ju det hedersrelaterade våldet även män. Och särskilt hårt utsatta ser ju vi hbtq-personer. Så jag ser också där mycket positivt på regeringens besked om att satsa på en strategi mot mäns våld mot kvinnor under en längre period, att det inte bara blir ett projekt utan det är långsiktigt under en 10-årsperiod för att öka insatsen mot hedersrelaterat våld och förtryck mot kvinnor och flickor. Och det här har man faktiskt inte gjort sedan 2009 tror jag, så att det här är nog viktigt att det görs. Avslutningsvis vill jag säga att ni kan det här bättre än mig, men vi vet ju att våld i relationer förekommer i alla samhällsgrupper. Men risken ökar också med ökad utsatthet på andra plan. Det kan handla om det vi pratar om, kulturell utsatthet. Men det kan också handla om personer som har en funktionsnedsättning, ensamstående mammor, förhållanden där missbruk finns med i bilden och ekonomisk utsatthet. Och här krävs från samhället och alla vi gemensamt att vi är extra vaksamma och har en bra kunskap. Och min tro är att vi kan skapa i våran region, där jobbar vi mycket med ett mycket bättre samhälle för att undvika, förebygga, främja och se till när det har sett att vi hanterar människor på alla bästa sätt. Och jag tror med den erfarenheten, de kunskaperna vi har, så kan vi via SKL och via de samtalen vi har och sprida goda exempel faktiskt se till att vi har ett samhälle som är bättre för alla de här som blir utsatta för våld. Så tack och lycka till med ert arbete. Tusen tack, Helene. Tusen tack. Tack. Då tackar vi Helene och så säger vi välkommen upp till Marie-Louise som jag har arbetat med i 26 år, tror jag. Fram till. Nu avslöjar vi hur gamla vi är nästan. Marie-Louise kommer och berätta om sina tankar som chef som för hela den offentliga primärvården. Ordet är ditt. Varsågod. Tack så mycket, Anita. Hör ni mig väl? Ja, men perfekt. Svårt att komma efter en sånt engagerat regionråd som vi har i Västra Götalandsregionen som personifieras av Helene här. Tack för de fina orden som du sa, Helene. För ett par år sedan så stod jag precis på det här stället. För då hade vi ett jubileum. Anita och hennes medarbetare hade ett jubileum. Och då inledde jag faktiskt det jubileet genom att säga att jag skulle önska att
det jubileet inte ägde rum. Och jag skulle egentligen vilja upprepa mig som inledning och säga att jag skulle egentligen önska i den bästa av världar att just den här konferensen inte ägde rum alls och att jag inte behövde stå här. Och nu tänker ni säkert så här, men herregud, vad menar hon med det? Men handen på hjärtat, mina vänner. Jag tror faktiskt att vi kan vara överens i det här att poängen är att en konferens om våld i nära relationer givetvis inte är vad någon önskar sig. Vare sig man är förtroendevald eller om man är som jag förvaltningschef eller som kvinna eller som invånare, you name it. För i den bästa av världar så skulle ju alla meningsskiljaktigheter ske i lugn och sansad ton. Och där empatin borde naturligtvis vara det självklara som en grund i alla typer av relationer. Apropå också det som Helene sa tidigare. Och då syftar jag då mellan man och kvinna, mellan gammal och ung och mellan heterosexuell och homosexuell. I den världen så skulle vi ju inte ha någon friktion överhuvudtaget. Och det hade ju varit underbart. Och därmed inte heller någon anledning till att någon ens höjer handen. Det hade ju varit perfekt. Men nu är ju inte världen som vi lever i så perfekt. Och vi lever heller inte i den bästa av världar. Och det måste vi bara konstatera helt nyktert och sansat. Även om det kan finnas en stänk av bitterhet i bara tanken av det som pågår varje dag just nu i denna stund runt om i vårt land. Det är ingen rolig tanke. Den är alldeles förskräcklig. Det betyder att den här konferensen och det nätverk som ni utgör, den är viktig. Och den är viktig både för oss som deltar från scenen men också viktigt för er som sitter här i detta nu. Jag har förmånen att som förvaltningschef leda en av Sveriges största offentliga primärvårdsorganisation. Det är jag väldigt stolt över. Även om det är ibland med tanke på att det är som att leda ett Sverige i miniatyr inte kan ske med mindre än att jag har fantastiska medarbetare och en oerhört engagerad egen politik. Jag brukar nämligen adressera politiken som om den vore min egen och då syftar jag framförallt på styrelsen för beställd primärvård och primärvårdsstyrelsen som är just de två styrelser jag arbetar tillsammans med. Det är styrelsen för beställd primärvård som har fått vår ägares uppdrag att faktiskt svara för kompetenscentrum mot våld i nära relationer. Och jag kan understryka vilken dedikerad och engagerad politik som Anita och jag möter i vårt arbete. Som också är en förutsättning för att vi ska lyckas med det som faktiskt vi har fått som uppdrag av vår ägare. Jag är, med andra ord som ni säkert förstår, väldigt, väldigt stolt över den verksamhet som jag tillsammans med mina medarbetare leder. Därför att vi gör skillnad och vi gör skillnad i människors liv och hälsa och det vill jag verkligen understryka. För vem, om inte vi, har förutsättningar att göra skillnad gentemot de som är utsatta för våld i nära relationer? Om jag bara skulle titta på närhälsan, det vill säga den förvaltning som jag arbetar i, så träffar vi i princip alla Västra Götalänningar en gång om året. Så är det. Vi har ju lag om vårdval, det är ju infört i regionen, men om jag bara skulle titta på närhälsans verksamhet så möter ju vi lite drygt liksom 1 miljon invånare med tanke på att de har valt att tillhöra just den egen regiverksamheten som regionen har. Men vi möter ju också så oerhört många som ligger under styrelsen för beställd primärvård, det vill säga alla de som söker våra verksamheter inom mödrahälsovården, på våra ungdomsmottagningar, apropå det här med barn och ungas utsatthet. Våra gynmottagningar, rehabmottagningar, ja, för att inte tala om 1177 som tar emot tusentals samtal varje månad. Vem, om inte vi, har möjlighet att ställa den där frågan som bokstavligen kan innebära skillnaden mellan liv och död? Eller skillnaden mellan att något ont pågår en dag, en vecka, eller en månad, eller hemska tanke under många år.
Vi inom närhälsan är väldigt stolta över att ha fått förtroendet att faktiskt genom kompetenscentrum för våld i nära relationer ta det här ansvaret. Och det känns ju också då bra att veta att ni både under idag och även imorgon kommer att få ta del av på vilket sätt som vi arbetar. Helene nämnde också att det finns högriskgrupper för våld i nära relationer. Men samtidigt så är det ju de facto så att det här med våldsanvändning och våld överhuvudtaget är en komplex företeelse med väldigt många olika bottnar, det vi känner ni till. Och att den kan drabba alla och en var. När och hur som helst. Och med den matematiken så blir ju utgångspunkten väldigt enkel. Ju fler som frågar efter om våld i nära relationer, desto bättre. Anitas verksamhet som hon tillsammans med sina medarbetare arbetar inom är en oerhört, har en värdefull uppgift hos oss inom Västra Götalandsregionen genom att det faktiskt har som uppgift att sprida kunskap till hälso- och sjukvårdens alla medarbetare. Och då pratar jag också naturligtvis om våra kollegor som finns på den privata sidan, för de ska vi inte glömma bort heller därför att de ingår i vårdfamiljen här i regionen och de gör ju också ett fantastiskt arbete och möter oerhört mycket invånare. Vi kan idag räkna till 10 000-tals utbildade och tänker man en aning på saken, och det tror jag att ni gör väldigt ofta som har detta som er huvudsakliga uppgift, så inser man nog ganska snart att varenda människa i hela världen borde ha vissa grundkunskaper inom detta område. Och jag menar, jag gjorde vid det tillfället för några år sedan jämförelse med hjärt-lungräddning och jag kan tycka faktiskt att jämförelsen inte är helt inadekvat. För som jag sa tidigare, vem borde inte kunna upptäcka en utsatt och ge råd och stöd och dra i alla trådar som finns? Så många som möjligt menar jag, och det menar säkert ni också. Och det kan helt enkelt inte finnas någon övre gräns för VKVs spridning av kunskap. Jag är också väldigt, väldigt stolt över att VKV har så många samarbetspartners och ni kommer ju att få ta del av en sådan samarbetspartner senare här under de här dagarna och det är ju Utväg. Utväg som vi då har uppdraget att driva från några av våra hälso- och sjukvårdsnämnder i regionen. Och här är det ju så att här pratar vi om en klinisk verksamhet som arbetar de facto med våldsoffren, både med kvinnor och med barnen. Och även gentemot våldsutövarna, för de ska vi ju inte heller glömma bort. För de behöver ju också hjälp att komma ur sitt destruktiva beteende. Jag tror inte att jag är unik om jag skulle säga att jag tror att den allmänna meningen hos Sveriges befolkning är att våldsutövning har blivit allt mer normaliserad i vårt samhälle. Och det är ju någonting som är alldeles förskräckligt. Och det är ju inte en utveckling som någon önskar sig. Ingen kan ju önska sig detta. Så att om alla instanser i samhället, och vi kan då också inkludera polis och åklagare till exempel, arbetar som goda krafter i motsatt riktning med att svara upp genom att bredda och fördjupa sina kunskaper så att samhället i stort får en ökad kompetens, så kommer vi definitivt tillsammans att göra skillnad. Alla ni som finns här i detta rum nu arbetar ju på olika sätt för ett bättre liv för drabbare och utövare. Och det är ju en viktig och väl så motiverad uppgift som är så svår. Och det är också svårt att faktiskt finna lösningar på det eftersom problemet breder ut sig. Jag tänker på det som Helene berättade och läste innan till om denna unga kvinna. Det är ju så förskräckligt. Så med detta skulle jag vilja säga att vi är viktiga och vi gör skillnad. Och det enda vi kan göra är ju egentligen att ta hjälp av varandra, att lära av varandra och arbeta tillsammans. Och sist och inte minst så måste vi också naturligtvis stötta varandra i det här jättesvåra arbetet. Och jag kan inte annat än att önska lycka till i det fortsatta arbetet. Och känner ju också då en stor förtröstan att vi har
våra folkvaldas öra i denna så angelägna samhällsfråga. Så med detta så säger jag tack så mycket. Tusen tack. Tusen tack, Marie-Louise. Tusen tack. Som ni förstår så underlättar ju vårt arbete oerhört. Underlättas vårt arbete oerhört av att ha sådana kompetenta personer i ledningen för regionen. Den ena är förvaltningssidan och den andra sidan är politiken. Och det är ju någonting som jag kommer att återkomma till senare. Tusen tack för era inledningstal. Hur viktigt just det här är att gå hand i hand mellan förvaltning och politik för att utföra det arbete som vi har. Och att i tredje benet, det är alla hälso- och sjukvårdsanställda som ska utföra det här uppdraget och som möter patienten. Det här samarbetet är oerhört viktigt och det understryker vi var vi än är och var vi än pratar om.